check the mic and make sure it sound right, boys. Har du frusit, Algot? August, har du frusit? Lite. Vad farsan har snackat på, jag. Jo. Ställa pappan i dag. Har du frusit? Nej. Nej, du har sovit bra. Jag har sovit jättebra. Sound right, boy. Sound right, boy.
Ska du bär? Du bär vatten på det. Du är fisk. Missa. Kul. De var kul. Ett gott. De skrattar och busar och har kul. Och det har varit jättemycket att gå och lägga till varm sovsäck. Ja, nu har vi ett litet morgonpass här. Japp. Maten killar. Vad tyckte du? Tyckte det var supergott. Det blir korv med bröd. Korv med bröd. Smaskigt. Ja, en klassisk värmlandsmåltid. Ja. Värmlandska till panna. Alla en pappa, vi har gått mitt. Vi har vunnit. Det är pannkakor. Ja. Med nutella och silt. Vad blir det för frukost? Det blir ägg och bacon. Ja, gott. Hur har du sovit en natt? Ja, alltså. När jag sov så sov jag gott, men det var mycket väckningar. Vi fick lägga på rejält på, med ved. Det var det 2 timmar minst. Mm. Ja, det var ju -5 ute. -5, ja. Och så väckte du mig mitt i natten också. Jo, det ja. Det visste inte vad som hände. Jag kunde inte öppna dörren till kaminen. Då var jag som en hjälte, skulle vi kunna säga då. Ja, det kan man säga. Annars vet jag inte vad jag gör. Åh, vad gott det ska bli.